Hej allesammans och välkommen till mitt kvällsmaraton. Idag öppnar vi ytterligare en massa adventskalender och nästa på tur är en ifrån Teknik. Det här är alltså en superbillig adventskalender som finns på bland annat Dollar Store, och jag tror jag har hört att det också kommer finnas på Normal, så att jag hoppas det. Vi får se, men jag vet i alla fall Dollar Store. Det här är en kalender som kostar strax över 100 lappen, väldigt väldigt billig. Teknik är ett väldigt väldigt billigt märke och det brukar vara ganska billiga saker i. Perfekt om du vill ha till någon av dina yngre barn eller om du helt enkelt inte vill lägga massa pengar på en dyr kalender. Men nu kör vi igång. Jag har räknat 3 redan idag. Ni har antagligen redan sett dem på kanalen eller så ligger de där. Jag hoppas att ni är taggade på att jag öppnar ganska många kalendrar. Jag vill också passa på att säga att jag tävlar ut 2 stycken stora The Body Shop. De kostar 1395 kronor styck. Och jag tävlar också ut en vegansk ifrån Revolution. Så kolla in dem, jag länkar spellistan och det här nere. Så var gärna med och tävla, prenumerera, slå på klockan och följ mig gärna på Instagram. Men nu öppnar vi den här. Jag börjar bli trött nu, i hjärnan, i själen, i allting, och jag ska redigera efter det här, så att vi kör! Lucka nummer 1 är, och det här kommer vi jättesvårt för er att se, jag kommer inte kunna hålla upp den eftersom de är så här små. Det är en liten, liten kanalpenna, en svart, och den är mindre än vanligt. Superliten svart eyeliner som är, ja, ganska standard för tekniska svenska kalendrar. Lucka nummer 2 har jag här borta. Gud vad jobbigt det var när det var en sån här krans på den här. Det gick inte riktigt att se vart luckorna gick. Man bara, nu har de väckt mig. Vad är det här? Kolla! Eyeshadow gånger 3, kolla vad blått. Har du sett Tali? Det blir ögonskugga. Min hund hoppar på mig och undrar. Jag måste öppna den. Men oh my! 3 stycken pastell, blå och gröna. Har du sett? Kom nu, hoppa ut till mamma. Han står bara och tittar på mig dumt för att jag pratar med honom. Ska du vara med på mammas video? Vad tycker du om ögonskuggan? Får en bra eller dåligt betyg? Bra, han är trött. Super super fin! Nu blev jag lite chockad, jag har aldrig sett det här formatet heller innan. Hoppas att det kommer mer i det formatet. 2 var det, då ska vi ha lucka nummer 3. Där är 4, där är 5, 6. Men gud, 3, 13. Vill du sitta på den här stolen istället? För kalendern? Vill du det? Nej, okej. Den var jätteläskig. I'm so sorry. Mamma håller på att leta efter kalender nummer 3, eller lucka nummer 3. Här uppe är lucka nummer 3. Nu ska vi se. Jag sitter ur där, gubben. Oh. Hår. Hundhår. Jag tryckte in hela handen i mig. Nu ska vi se. Nästa är ett läppstift. Och det är ett rött sådant ifrån Teknik då, såklart. Väldigt, väldigt rött. Lite neonrött sådär, lite, nästan lite orange. Superfint. Ska du sitta på pallen bredvid mig? Jag har ställt upp en pall bredvid mig så att Tali inte ska behöva sitta i mitt knä, även om man gärna vill det. Här nere är lucka nummer 4. Vi får se vad detta är. Åh nej. Why, Teknik, why? Jag vill inte. Nu ska vi se. Det är en sån här liten pensel, jag tänker inte ens ta ut den här gången. Det är en sån här liten, liten hårpensel. I don't know why they do this. Lucka nummer 5, det är också det, den här, jag känner det på mig. Nej. Okej. Okay. En tofs. Det var bra den här pincetten då. En svart tofs i en lucka. Jag vet inte, väldigt oklart. Allting i de här billiga kalendrarna är väldigt oklart ibland. Längst upp så är det lucka nummer 6. Och där är det vad jag tror är ett läppbalsam. Och jag fick ett sånt förra året, jag gillade det faktiskt riktigt mycket. Yes! Lip balm! Jag tror att det är samma som jag fick förra året, och det gillade jag riktigt mycket. Lite vaxigt, men det satt riktigt fint på läpparna. Och återfuktade mina läppar bra. Spännande, hörni! 6 var det, då letar vi efter nummer 7. Här är den. Och här är det, nej. Alltså, vad ska jag, förlåt, men vad ska jag göra med den här penseln? Det här är liksom, jag kan inte ens ge bort den här. Alltså, ser ni lite den är? Den här. Oh my god. Ja. Oj, jag la den på marken, det får vara där. Nummer 8 är grannen bredvid. Ska jag se här, oj. Oj, oj, oj.
vi. Där är det någonting som ser ut som ett läppbalsam. Det här verkar i alla fall vara lite nya grejer från Teknik. Alltså, jag har inte sett så mycket av de här. För, oj då, nu råkar jag ta av locket. Den sätter liksom fast. Det känns som att jag inte sett de här. Nu slängde jag iväg locket, jag har fått upp det sen. Det är i alla fall ett läppbalsam i en sån här liten, eller lipgloss i en liten pott. I ett hjärtformat. Men det är i alla fall lite nyheter från Teknik som jag inte har sett förut. Jag har öppnat så ofantligt många kalendrar ifrån Teknik genom åren. Och ja, nyheter i den här ändå. Gud, jag kommer aldrig hitta det där locket igen. Fan. Lucka nummer 9 är det nu, hörni. Och där i är det, sluta, såna här tå som man sätter mellan tårna för att kunna måla tånaglarna. Nej, nej, nej. Jag försöker inte vara hård för att den är så extremt billig, men nu har jag öppnat så många såna här och jag blir lika liksom, ja. Okej. Okay. Nästa är ett nagellack och wow, kolla. Kolla vilken färg, det är en holographic. 100% är kvar. Alltså 100%. Satan fin. Yes. Jag ska använda den där tågrejen sen. Go to town. 11. Nu ska vi se. Åh, i varje. Oj, oj, oj. En pennvässare som heter Duga. Spännande, spännande. Jag sa ju att det var för nummer då. Det är ju väldigt oklart för nu slängde jag iväg. Det borde ha varit 11 va? Här är nummer 12. Ni kan ju få se någonting om ni vill. Ni ser ju här vad jag får kämpa. Ni ser innan mig. Nej. Nu får de ge sig. En sån här liten applikator igen. Jag orkar inte mer nu. Jag orkar inte ens låtsas som att det är. Gör mig glad. Återigen samma grej som sist. Samma problematik, här i är det såna här sticker strassstenar liksom. Nu ska vi se här om jag får loss den här ens. Ja men strassstenar liksom. Och de sitter på ett litet ark och så fort jag rör det här arket nu så ramlar ju alla av höger och vänster. De här kan ju inte jag använda på mitt ansikte, de kommer ju flyga åt helvete innan dess. Ni ser ju, det är typ inga kvar på den här. Men det är som ett litet ark med stickers i alla fall, eller med såna här som man kan klistra fast i ansiktet. Det är väl kul, men jag hade hellre haft dem lösa så att jag hade kunnat sätta dem med vad jag ville liksom. 14. Det har vi här nere. Oh, någonting stort. Det är ett läppglans i stort. Så himla fint, om ni bara såg min hund satt just nu. Så himla söt. Rosa, väldigt väldigt rosa. Fantastiskt fint, den där ska jag definitivt spara. 15. En till sån här svampapplikator. Åh, nu har jag lost my shit alltså. Alltså tänk vad bra H&M's för 249 var. Så mycket dyrare är inte den. Lägg på en 100-lapp liksom så får ni den och den var helt fantastisk. Och det här är bara skit. Alltihop liksom. Allt sammans. 16 har jag här uppe. En röd eyeliner tänkte jag säga. Det är väl en läpparna antar jag. Det är en röd läpparna och de är till och med kortare än vad de brukar vara. 17 har jag här nere. Dock får Teknik verkligen poäng för att den här kalendern var så fucking fin. För det var den verkligen. En nagelfil. Gud vad vi kommer ha separerade tår och filade naglar hörni. Shit, shit, shit. 18. Där är det, yes. Jag gnällde över det för en stund sen. I Sunkist, det måste vara samma som gör den här. Att jag fick bara, det här är då den som jag fick i Sunkist, jag tror att det var den. Det var en hårklämma. Och nu, nu har jag ett matchande set. Fuck yeah. Fuck yeah. Nu la jag min hand i. Snyggt. Yeah. 19, jag tappade bort mig nu. Okej, jag förlåter dig Teknik. Kolla, en liten trio med jättefina lila. Åh gud, jag måste få upp den här.
Jättefina lila skuggor. Alltså gud, kolla bara på de här. De här älskade jag. Varför kunde vi inte ha fått 20 sådana här istället? 24 luckor med trios liksom. Då hade jag levt mitt bästa liv. Mm, det hade jag. 19 var det. Nummer 20, den är uppe här. Nu river vi igen. Där är det en söndrig. Den är helt brun, hela insidan. Brun kallpenna, eyebrow pencil till och med. I brunt. 21 har vi här nere. Ett nogla. Och det är ett väldigt, väldigt fint sådant. Ska vi se. Ett väldigt, väldigt fint lila nagellack. Wow. Den du, den sparar vi. Nu ska vi se, 22. En pensel. Oj då, han flög iväg den här. En sån här liten pensel, jag tar den till och med på pincetten. Tänker inte offra mitt liv på det här. Var det där 22 eller? Ja, det var det nog va? Då är det här lucka nummer 23 nu då. Och där har vi också något stort. Lättglans, fan jag kittad för livet nu. Jag gillade den andra vi fick bättre. Men jag är fan kittad för livet. Och sen är det lucka nummer 24. Som är den sista. Och där är det ytterligare ett lipgloss. Det här är alltså ett rosa lipgloss. Var det allt? Det var allt! Woo! Jag hoppas att ni tyckte om den här kalendervideon, även om den gick betydligt snabbare än de andra. Men alltså, det finns bara så mycket glädje som till och med jag kan sprida över svampapplikationer. Applikatörer? Svampkjuttafräser. Hoppas att ni tyckte att den här videon var kul. Oavsett, glöm inte bara att prenumerera, lämna en kommentar. Och så får du ha en jättebra dag, så ses vi igen i min nästa video. Hejdå!